Lord for this fellowship of believers. Och jag tackar Herren för den här gruppen troende. I thank the Lord for your pastor and his wife, and your assistant pastor and his wife as well. Och jag tackar Gud för er pastor och hans hustru och er biträdande pastor och hans hustru också. I agree concerning what he said concerning doctrine, but also beyond that, unity of spirit in ministry. Jag håller med om vad han sa om det läromässiga, men också om den här enheten i anden. We are living in difficult times, so it's getting more difficult to find like-minded people. Vi lever i svåra tider och det blir allt svårare att finna människor som tänker på samma vis. And to find a group that honestly does believe the Bible in a way that I believe is correct. Att finna en grupp som tror på Bibeln på ett sätt som jag tror är rätt. To find a church in a place like this in Europe is really a very special thing because there aren't that many. Att finna en sån här kyrka i Europa är verkligen något speciellt, för det finns inte så många. Having lived in Europe for 16 years, I'm very much aware of how rare it is to find a church and people who believe the Bible so clearly. Eftersom jag har bott i Europa i 16 år så vet jag att det är svårt att hitta kyrkor där människor tror på Bibeln så klart och tydligt. We all like for people to think that we are spiritual. Vi vill ju alla att människor ska tro att vi är andliga. And we honestly do want to be spiritual. I believe that. That most of us do. Troende, vill ju vara andliga, de flesta av oss vill det. But sometimes we're not quite as spiritual as we wish that we were. Men ibland är vi inte så andliga som vi skulle vilja vara. Or sometimes we're not quite as spiritual as we hope that other people will think that we are. Och ibland är vi inte så andliga som vi hoppas att andra människor tror att vi är. So I'm going to ask for just a little honesty this morning. Så jag vill att vi ska vara lite ärliga den här morgonen. How many of you have ever been in a situation Hur många av er har någonsin befunnit er i en situation where something has been so difficult, där något har varit så svårt, or someone has hurt you very deeply, eller någon har sårat dig mycket djupt? in the middle of you trying to do the right thing Du försöker göra det rätta and serve the Lord, och tjäna Herren, and it hurts so bad, och det gör så ont and it's so difficult och det är så svårt that the question comes through your mind, att du får frågan inom dig: does God really care that I hurt this badly? bryr sig Gud verkligen om att det gör så här ont inom mig? Has anybody ever felt that way? Har någon någonsin känt så? Yeah, most of you are being honest. De flesta av er är ärliga. Either you have felt that way or you will feel that way at some point in the future. Antingen har du känt det så eller så kommer du att känna det så i framtiden någon gång. We're going to talk about that this morning. Och vi ska prata om det den här morgonen. Because there's a very powerful lesson to learn from a very familiar passage. För det finns något mycket viktigt att lära från ett mycket bekant skriftställe. And that is in John chapter 11. Och det är Johannes 11. So if you would turn with me to John chapter 11. Så slå upp gärna i Johannes kapitel 11. And as soon as you see it, maybe you already know which passage it is. It's about Lazarus. Och du kanske vet på en gång vad det är för skriftställe. Det handlar om Lazarus. It's a well-known passage for several reasons. Det är ett välkänt skriftställe av olika anledningar. Perhaps most well-known because this is when Jesus raises Lazarus from the dead. Kanske mest av allt för att det här Jesus uppväcker Lazarus från de döda. And it's also well known because it is a turning point in Jesus' earthly ministry. Och det är också mycket välkänt eftersom det är en vändpunkt i Jesu arbete här på jorden.
But as we will see, actually, there is a lot more going on here than a lot of people usually think about. Men vi ska se nu att det är mycket mer som händer här än många människor tror. And there are some very important lessons that go beyond even the fact that Jesus has power over death, life and death. Vi kan lära mycket mer än att Jesus har makt över döden. Now, let's read the first couple of verses. Låt oss läsa de första verserna. Now, so this is John chapter 11, beginning in verse 1. Så där är Johannes 11, vers 1. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary, and her sister Martha. En man som hette Lazarus låg sjuk. Han var från Betania, byn där Maria och hennes syster Marta bodde. Now we just read over that and we think it's just some interesting facts that are being provided concerning the story. Vi läser det här och tänker att det här är bara lite intressanta fakta angående den här historien. But it's much more than that. Men det är mycket mer. Bethany is where Lazarus and Martha and Mary lived. Maria, Marta och Lazarus bodde i Betania. And Jesus had a very close relationship to this brother and his two sisters. Och Jesus hade en mycket nära relation till de här två systrarna och deras bror. If you will take a look at verse 3, you find a very interesting statement. Om ni ser på vers 3 så ser det mycket intressant som sägs. Therefore, because we realize Lazarus is sick, and then we read in verse 3, therefore the sisters sent to him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. Systrarna skickade bud till Jesus och lät säga, Herre, din vän är sjuk. Immediately we see something very interesting and unique. Vi ser omedelbart någonting mycket intressant och unikt. The Bible never describes any other person as the one whom Jesus loved. This man is the only one that is described that way. Den här mannen beskrivs då som Herrens vän, den som han älskade, och det står ingen annanstans. Now, of course, Jesus loved everyone. Ja, visst, Jesus älskade alla. And that was obvious. Helt uppenbart. And he continues to love everyone. Och han älskar fortfarande alla. But because this is said specifically, this points to a very special relationship. Men eftersom det här sägs så specifikt så pekar det på mycket en speciell relation. Now the author of this book, Och författaren till boken, the Apostle John, aposteln Johannes, is called the beloved disciple. kallas för den älskade lärjungen. So it's a similar phrase. Så det är en liknande fras. And so you have the one who among the disciples has the closest relationship to Jesus as a friend, not just as someone they know, not just in ministry, but as a friend. Så vi har den som står närmast Jesus som blir en vän. And this closest disciple writes that this man Lazarus is the one whom Jesus loved. Och den här lärjungen som stod så nära Jesus, han skriver att den här mannen är den som Jesus älskade. So I don't think it is a stretch or an exaggeration to say, Och jag tror att det är ingen överdrift att säga that humanly speaking, att mänskligt sett Lazarus was Jesus' best friend. så var Lazarus Jesus bästa vän. We don't think about that, do we? Vi tänker inte så. Because we always think these quote-unquote spiritual thoughts about Jesus. Vi tänker att det är så här andliga tankar om Jesus. And those are always amazing and those are always true. Och det är alltid fantastiskt och sant. But he was a man. Men han var människa. He had a mother whom he loved. Han hade en mamma som han älskade. He had an earthly father, not his biological father, but you could say his stepfather whom he loved, Joseph. Han hade sin jordiska far, inte en biologisk far, men en styvfar kan man kalla det för. Josef som han älskade.
He had his disciples that he loved. Han har lärjungarna som han älskade. But this goes beyond just a spiritual sense. Men det här är mer än bara något andligt. We are supposed to love our enemies. Vi ska ju älska våra fiender. This goes beyond that. Men det här är mer än det. This is a personal friendship. Det här är en personlig vänskap. That's what makes this story so powerful. Och det här är vad som gör det ger sån kraft i den här historien. To see what Jesus did Man ser vad Jesus gjorde in relation to his best friend. med sin bästa vän. If we have somebody, have you ever had someone that you thought was your friend Har du någonsin haft någon som du tänker på som din vän? who did something that hurt you so badly you couldn't believe that you would have any friend who would do something so bad to you? Som har sårat dig så mycket att du inte kunde föreställa dig att det kunde vara en vän som skulle göra så mot dig. You ever had that happen? Har det hänt dig? It hurts, doesn't it? Det gör ont, eller hur? It's hard to understand. Det är svårt att förstå. In this situation, Och den här situationen, humanly speaking, om man ser mänskligt på det, Jesus did something very terrible to his best friend. så gjorde Jesus någonting fruktansvärt med sin bästa vän. Now that's a shocking statement, Och det är chockerande att säga så. but let me say it again. Men låt mig säga igen. Jesus did something very terrible, humanly speaking, to his best friend. Men mänskligt sett så gjorde Jesus någonting fruktansvärt mot sin bästa vän. So Mary and Martha had sent a messenger to tell Jesus that Lazarus was sick. Så Maria och Marta hade skickat en budbärare för att säga att Lazarus var sjuk. Now Jesus was God. Och Jesus var Gud. We find later, in just a few verses, that Jesus knows the exact moment Lazarus died. Och vi ser sen några verser senare att Jesus visste precis exakt när Lazarus dog. That tells me he also knew when Lazarus got sick. Och då förstår man att han visste också att han var sjuk. So Jesus is told that Lazarus is sick. Så Jesus får veta att Lazarus är sjuk. And do you know what he does? Och vet ni vad han gör? Nothing. Ingenting. Nothing. Ingenting. Did Jesus have to go to Bethany to raise Lazarus from the dead? Måste Jesus resa till Betania för att uppresa honom från de döda? Or did he need to travel to Bethany to heal Lazarus, bring him back to full health? Behövde han resa till Betania för att hela Lazarus? Could Jesus have healed Lazarus across that long distance? Kunde Jesus ha helat Lazarus på distans? Could he? Kunde han det? Of course. Ja, visst. How do we know that? Hur vet vi det? The centurion's servant. På grund av centurionens tjänare. Remember there was a centurion? Kommer du ihåg att det fanns en officer? A Roman soldier? En romersk soldat? Had a servant? Som hade en tjänare. And Jesus and his servant was sick. Och tjänaren var sjuk. And Jesus said, okay, I'll come heal him. Och Jesus sa, ja visst, jag kommer att hela honom. And this Roman soldier says, no, you don't have to do that. Och sen sa den romerska soldaten då att det behöver du inte göra. Because I'm a man under authority. För jag är under auktoritet. And I'm a man who has authority. Och jag är en man som har auktoritet. And he knew that Jesus had the authority from the Father to heal across that distance, and he didn't have to go there to heal him. Och han visste att Jesus hade auktoritet från Fadern att hela på distans. Han behövde inte bege sig dit. So first, Jesus knew when Lazarus got sick. Så för det första då så visste Jesus när Lazarus blev sjuk. He did nothing. Han gjorde ingenting. Secondly, Och för det andra they brought him a message and told him that Lazarus was sick. så skickade han en budbärare och berättade att Lazarus var sjuk. Again, he did nothing. Men han gjorde ingenting. Well, it's not exactly true that he did nothing. Ja, det är inte riktigt sant att han inte gjorde någonting. He waited. Han väntade. He stayed where he was. Han stannade där han var. You know how long he stayed where he was? Vet ni hur länge stannade kvar där han var?
until Lazarus died. tills Lazarus var död. So here he has his best friend Så hans bästa vän då who is sick. är sjuk. He is so sick Han är så sjuk that within just a few days, att bara ett par dagar senare his sickness kills him. så dör han av sjukdomen. This man was very sick. Så han var verkligen sjuk. This man suffered. Han led verkligen. And then he died. Och så dog han. And his best friend let it happen. Och hans bästa vän lät det här ske. Wow. Wow. Did you ever think about that? Har ni någonsin funderat över det? Now notice this. Lägg märke till det här. In verse 4, Jesus says, this sickness isn't unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it. I vers 4 säger Jesus, den sjukdomen leder inte till döden utan ska visa Guds härlighet så att Guds son blir förhärligad genom den. From this, we understand that Jesus was looking at the entire situation from a different perspective than anybody else would have looked at it. Av det här så förstår vi att Jesus såg på situationen ur ett annat perspektiv än någon annan skulle ha gjort. So that the Father might be glorified. Så att Fadern skulle förhärligas. So that the glory of God might be seen. Så att Guds härlighet skulle ses. Jesus allowed his best friend to suffer Jesus lät sin bästa vän lida and die och dö. for a very important reason Av ett mycket viktigt skäl. that was much more important than even the sickness and death of his best friend. Och det var mycket viktigare än att hans bästa vän var sjuk och dog. Imagine you were very sick. Föreställ er att ni var mycket sjuka. Have you ever been so sick Har du någonsin varit så sjuk that you're there you are in the bathroom att du är i badrummet and you're so sick och du är så sjuk and you feel so bad och du mår så dåligt that you think dying would be easier? att du tänker att det vore bättre om jag var död? Have you ever been that sick? Har du varit så sjuk någon gång? I've been that sick. Jag har varit så sjuk. I mean, you just think, Lord, just kill me. Just let me die. This is horrible. Och Herre, låt mig dö. Now let's say your friend knows that you're this sick. Men din vän vet att du är så här sjuk. And he has the ability to heal you. Och han kan hela dig. And he doesn't do it. Han gör det inte. Would you think he was a very good friend? Skulle du då tycka att han var en bra vän? No. Nej, It wouldn't seem that way, would it? det verkar inte så, eller hur? There's even more to it than this. Men det finns ännu mer här. Look at verse 5. Låt oss se på vers 5. Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Jesus var mycket fäst vid Maria och hennes syster och Lazarus. This is not said of anybody else in the Bible except Lazarus, Martha, and Mary. Det sägs inte om någon annan i Bibeln utom Marta och Maria och Lazarus. So this is a unique relationship that Jesus has with his family. Så Jesus har en unik relation till den här familjen. Verse 6. Vers 6. He stayed 2 more days where he was. Han stannade först kvar 2 dagar där han befann sig. Then look down to verse 11. Och sen se på vers 11. So Jesus had said some things about doing the ministry, and then you come to verse 11. Jesus hade sagt en del om sin tjänst och sen kommer vi till vers 11. And he said, our friend Lazarus sleeps, but I go that I may wake him. Han säger, vår vän Lazarus sover, men jag går dit för att väcka honom. Jesus said sleep, but his disciples thought that he simply meant he was physically sleeping. Jesus använder ordet sover och lärjungarna trodde att han sover bara fysiskt då. And so he had to tell them. Så Jesus måste berätta för dem. They said, well, if he sleeps, he will get well. So they were saying, if he needs rest, he just needs to sleep, and then he will get well. He'll get past this illness. Så de säger då, sover han blir han frisk. Så de tänkte att
blir bra från det här. Then look at verse 14. Och sen ser vi vers 14. Jesus said, Jesus säger, Lazarus is dead. Lazarus är död. Wow. But beyond that, look at verse 15. Och se sen på vers 15. This is very shocking. Det här är helt chockerande. And I am glad for your sakes that I was not there. Och för er skull är jag glad att jag inte var där. For the sake of the disciples, För lärjungarnas skull. and we'll find out later, Och vi ser senare. for the sake of others, Och för andras skull. Jesus said, I'm glad I was not there when Lazarus got sick, and I'm glad I was not there when he died. Jag är glad att jag inte var där när Lazarus blev sjuk. Och jag är glad att jag inte var där när han dog. How could Jesus have really cared about him if he let something like this happen? Hur kan Jesus ha brytt sig om honom när han lät sånt här ske? And then say he was glad about it. Sen säger att han är glad över det. This is beyond comprehension. Det är mer än vi kan förstå. Sometimes we're in those situations Ibland är vi i en situation where we're hurting very badly. där det gör mycket ont. Something terrible comes into our life, Någonting hemskt händer i våra liv. and we pray about it, Vi ber över det. and we pray about it, Vi ber över det. and we pray some more. Och så ber vi igen. And we think God isn't listening. Och vi tänker att Gud hör inte. Nothing changes on our situation. Inget förändras i vår situation. It even gets worse. Och det blir till och med värre. And sometimes it will get so bad, we'll wonder in our heart, God, do you hear me? Ibland blir det så illa så att vi undrar i vårt hjärta. Do you even care? Gud, hör du? Bryr du dig? And if we're really honest, Om vi är riktigt ärliga. there are probably even a couple of people here who have been in that situation, Så finns det nog några här som har varit i den situationen. who have even wondered, in the midst of that pain, Som i den smärtan har undrat. if God even exists. Om Gud verkligen existerar. Or is this all a fairy tale? Eller är det bara sagor? We can hurt that badly. Det kan göra så ont. So Jesus goes to heal. Jesus gets up and goes to Bethany. Så Jesus stiger upp och beger sig till Betania. We don't have time to read the whole story. Vi har inte tid att läsa hela historien. But so Jesus gets to Bethany. Martha finds out that Jesus is coming. She runs out to see him. Så Jesus kommer till Betania och Marta får reda på det och hon springer ut för att möta honom. In verse 21, we find out that Martha was not a happy lady. Och i vers 21 så ser vi att Marta inte var glad. Can you blame her? Kan ni förstå henne? Your best friend has just let your brother die Er bästa vän har just låtit din bror dö. when he could have healed him. När han kunde ha helat In honom. fact, that's what she says. Och det är precis vad hon säger. Lord, if you'd been here, my brother would not have died. Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Verse 23. Vers 23. Jesus says, your brother will rise again. Jesus sa, din bror kommer att uppstå. In verse 24, Martha says, yes, I know that. I believe in the resurrection. Och så svarar Marta i vers 24, jag vet det, jag tror på uppståndelsen. Then one of Jesus' most famous phrases is found in verse 25. Och i vers 25 så hittar vi ett av Jesus mest berömda uttalanden. Jesus said, I am the resurrection Jesus säger, jag är uppståndelsen and the life. och livet. He who believes in me, though he may die, he shall live. Den som tror på mig ska leva om han än And dör. he asked Martha if she believed that. Och han frågar Marta om hon tror på det. And she said yes. Hon säger ja. Jesus is the life. Jesus är livet. And if anyone believes in him, Om någon tror på honom trusts in him, och litar på honom they will be born again. så kommer de att bli födda på They will nytt. become a child of Och God. de blir Guds barn. Their sins will be forgiven. Deras synder blir förlåtna. And they will enter into a personal relationship with the living Och God. de kommer in i en personlig relation med den levande Guden. You think that's an important thing? Tycker ni att det är viktigt? Is it more important than even our best friend being sick? Är det viktigare än att vår bästa vän är sjuk?
It actually is. Ja, det är faktiskt det. Would we be willing to die Skulle vi vara villiga att dö if we knew that through our death, om vi visste att genom vår död, even if we were suffering, även om vi led, let's say we had cancer, kanske vi hade cancer, would you be willing to die of cancer skulle du vara villig att dö i cancer in order to see your father or brother or mother come to Christ? för att se din bror eller far eller mor komma till Kristus? I don't think any of us know exactly what we would do or how we would react until we're in that situation. Jag tror inte att någon av oss vet hur vi skulle reagera förrän vi befinner oss i den situationen. But we would hope that we would be willing to do that, so that go through the most horrible things so that someone else might gain eternal life. Men vi hoppas att vi skulle gå igenom den här fruktansvärda situationen för att någon annan skulle få evigt liv. So we find later, verse 32, i vers 32 ser vi Mary comes to Jesus and says the same thing that Martha does. att Maria kommer till Jesus och säger samma sak som Marta. The fact is, Mary and Martha are both very upset. Ja, faktum är att Maria och Marta är båda mycket upprörda. And from a human perspective, Ur en mänsklig synvinkel they have every right to be upset with Jesus. så har de all rätt att vara upprörda över Jesus. Sometimes, you know, again, we don't let people know this very often when we're upset with God, but we get upset with God. Vi berättar inte ofta för människor att vi är upprörda över Gud, men att We put the smile on our face, utan vi ler and we do the things we're supposed to do. och vi gör det vi bör göra. But if we're really hurting, Men om vi är verkligen sårade we can get upset with God. så kan vi bli mycket upprörda över Gud. And one of the reasons we get upset with God Och en anledning till att bli upprörd över Gud is we don't have His perspective on things. det är att vi inte har hans perspektiv på saker. We get angry with God Vi blir arga på honom. because we don't have His perspective on things. För vi ser inte saker ur hans perspektiv. And we don't realize that He's doing something far more important through my difficult situation. Och vi inser inte att han gör det mycket viktigare genom min svåra situation. In fact, something that might not ever happen if I didn't go through it. Någonting som i själva verket aldrig skulle inträffa om inte jag gick igenom det här. Now, we think, okay, Jesus, okay, He is God. He knows He can raise Lazarus at any time. Och Jesus, han är ju Gud och han kan uppresa Lazarus när som helst. And so we think Jesus can approach this in sort of a cold, calculating kind of way. I can let Jesus die. Så vi tänker att I can let Lazarus die. vi tänker att Jesus kan vi kan närma oss det här på ett kallt och beräknande sätt att Jesus kan ju låta honom dö. And I'll just raise him from the dead. Och sen tänker han jag kan låta honom uppstå från de döda. And so we almost get this feeling, well, he must not have really cared that much. It wasn't that big a deal for him. Så vi kan tänka att men, han bryr sig inte så mycket, det var ingen stor grej för honom. That's not what we find in the scriptures. Men det är inte vad vi ser i skriften. Lazarus and Mary and Martha were very popular in their community. They were loved by a lot of people. Lazarus och Maria och Marta var mycket populära när de bodde och älskade av många. We see this in verse 33. Det ser vi i vers 33. Because we see that there were Jews who had come and who were weeping with them. Och vi ser att judar hade kommit och grät där med dem. Because they had lost their brother. För att de hade förlorat sin bror. So imagine this scene. Picture this scene. Så föreställ er det här. Lazarus has died. Lazarus har dött. They've wrapped him in burial cloths. Och de har lindat in honom i lindor. They've put him in the tomb. Och lagt honom i graven. They've rolled the stone over the tomb. De har rullat stenen framför graven. People are standing around the tomb. Och folk står runt omkring graven. A crowd of people. En folkmassa. Mary's crying. Maria gråter. Martha's crying. Marta gråter. Their friends are crying. Deras vänner gråter. And there's Jesus. Och så är Jesus där. And we read this Och så läser vi det här. at the end of verse 33. I slutet på vers 33. He groaned in the spirit and was troubled.
Han blev upprörd och skakade i sitt innersta. And then verse 35, Och vers 35, the shortest verse in the Bible. den kortaste versen i Bibeln. Mary was crying, Maria grät, Martha was crying, Marta grät, all of their friends were crying. alla vännerna grät. And in verse 35 we read this, Och i vers 35 läser vi Jesus was also crying. att Jesus föll i gråt. Wow. Jesus was crying with them. Jesus föll i gråt med dem. He didn't want to see his best friend die. Han ville inte se sin bästa vän död. He knew he could have healed him. Han visste att han kunde ha helat honom. He knew he was going to raise him from the dead. Han visste att han skulle uppresa dem från de döda. But we live in a sinful, fallen world. Men vi lever i en syndig och fallen värld. And a lot of bad things happen. Och mycket ont händer. But there are also a lot of unbelievers in the world. Men det finns också många otroende i världen. And sometimes it takes very dramatic things to happen that an unbeliever must see. Ibland krävs det att mycket dramatiska saker händer för att den otroende ska se det, icke-troende ska se det. In order to come to faith. För att bli troende. And Jesus was looking at it from that perspective. Och det var det perspektivet som Jesus hade. He wanted to see people come to faith in him. Han ville att människor skulle komma till tro på honom. Who would not have come to faith except for something like this happening. Och människor som inte skulle ha trott om inte något sånt här hade skett. Look at verse 38. Se på vers 38. Jesus gets to the tomb. Jesus kommer till graven. Again, he was groaning in himself. Och återigen så blev han upprörd. Here's what we need to understand. Och vi måste förstå det här. Jesus himself Att Jesus själv was overcome by grief var helt upprörd och sorgsen. and sadness. Och upprörd. And it was hurting him terribly. Han var fruktansvärt sårad. His heart was aching. Hans hjärta värkte. He was crying. Han grät. And then he tells Lazarus to come forth from the grave. Så säger han till Lazarus att han ska komma ut ur graven. And Lazarus comes back to life. Och Lazarus kommer bli levande igen. Now, we all think how great it would be to see somebody come back to life. Och vi tänker alla att det vore underbart att se någon komma till liv igen. I mean, wouldn't that be a great miracle to see? Det skulle verkligen vara ett stort under att se. Have you ever thought about it from Lazarus' perspective? Har du någonsin tänkt på det ur Lazarus perspektiv? Where was Lazarus? Var var Lazarus? He was in paradise. Han var i paradiset. He was in the bosom of Abraham. Han var i Abrahams sköte. There's another story Jesus tells about a rich man who is in the fire, the flames, and Lazarus, the believer, is in the bosom of Abraham. Jesus berättar en annan historia om en man som var i eldslågorna. So here you have, Lazarus som var i Abrahams sköte. so here you have a man who's gone through life, Så här har vi en man som har levt. probably been sick many times in his life, Kanske varit sjuk många gånger i sitt liv. probably been hurt by a lot of people, Och troligen sårats av många människor. probably saw his mother and father die, Han hade troligen sett sin mamma och pappa dö. and then he got so sick Och sen blev han så sjuk that his sickness killed him, att han dog av sjukdomen. and now he's in Och paradise. nu är han i paradiset. No more pain, Ingen smärta, no more sorrow. ingen sorg. Things are perfect for him now. Allt var perfekt. And then he hears the Och voice. sen hör han rösten. Lazarus, come forth. Lazarus, kom. Now, we don't see Lazarus' reaction here. Vi ser inte hur Lazarus reagerade här. But think about this from his perspective. Men tänk på det ur hans perspektiv. No! Nej, No! nej, No! nej. Because what does this mean? Vad betyder det här? If he comes back to life, Om han kommer till liv igen, what's going to happen to him? vad kommer att hända med honom? He's going to die again. Han kommer att dö igen. And it may be just as bad as the first Det är time. kanske lika illa som första gången. In fact, it gets worse than that. I själva verket blir det ännu värre.
Turn over to chapter 12, or to chapter 12. Se på kapitel 12 Look at verse 10. och se på vers 10. But the chief priest plotted to put Lazarus to death also, because on account of him many of the Jews went away and believed in Jesus. Översteprästerna bestämde sig då för att döda Lazarus också, eftersom många judar för hans skull gick ifrån dem och trodde på Jesus. So not only is he going to die again, Så han kommer att dö igen. not only has Jesus brought him back from paradise Jesus har inte bara fört tillbaka honom från paradiset into a sinful, painful world, in i en syndig och smärtfylld värld. now he has to keep looking over his shoulder to see who's trying to kill him. Nu måste han kolla in vem som vill ha ihjäl honom. Does that sound like something your best friend would let happen? Låter det som någonting som din bästa vän skulle vilja göra? Not only that, Inte bara det. look at verse 53 in chapter 11. Se på vers 53 i kapitel 11. From that day on, they plotted to put him to death. Från den dagen var de fast beslutna att döda honom. Who is the him? Och vem är han? Jesus. Det är Jesus. But look at this. Men se på det här. We had read in chapter 12, verse 11, Vi läste kapitel 12, vers 11. that because Jesus allowed this, because Lazarus was raised from the dead, many Jews believed. Att eftersom Lazarus uppstod från de döda så var det många judar som trodde. Then go back to chapter 11, Och sen kapitel 11, verse 45. vers 45. Then many of the Jews who had come to Mary and had seen the things Jesus did believed in him. Många av judarna, de som hade gått ut till Maria och sett vad Jesus gjorde, kom till tro på honom. Are you going through something difficult in life? Går du igenom svårigheter i livet? Have you gone through something difficult in the past? Har du gått igenom någonting svårt i det förflutna? Will you go through something difficult in the future? Kommer du gå igenom något svårt i framtiden? Probably. Ja, troligen. In those dark times, Under de här mörka stunderna, when our heart is broken, när hjärtat är krossat, when we are crying, när vi gråter, when we are in pain, när vi har ont, the worst time in our life, de värsta stunderna i livet, and we wonder, does God care? så undrar vi om Gud bryr sig. Do you know what we find from this story? Och vet ni vad vi hittar i den här historien? Yes, he does. Det är att han gör det. And what he allows us to go through, Och det han låter oss gå igenom, there may be a purpose det kan finnas en mening, of eternal consequence. ett syfte som får en evig konsekvens. What we're going through Det vi går igenom and how we deal with it och hur vi handskas med det may mean the difference kan utgöra skillnaden between someone spending eternity in the lake of fire mellan att för någon som om någon kommer att tillbringa evigheten i eldssjön and someone spending eternity in the presence of the Lord. eller kommer att tillbringa evigheten i Herrens närvaro. And when we look at the difficulties of life, Och när vi ser på livets svårigheter thinking about it that way, och tänker på det så, it gives us strength så ger det oss styrka and it gives us faith och det ger oss tro to keep going. att fortsätta. It will increase our faith. Det kommer att göra oss tro större. It will help us to trust God more. Det kommer att hjälpa oss att lita på Gud mer. Does God really care Bryr sig verkligen Gud om oss? when we hurt very deeply? Har så ont? He absolutely does. Ja, absolut, det gör han. And sometimes, Och ibland even God himself hurts gör Gud också ont. because he doesn't want to hurt us either. För han vill ju inte såra oss. But sometimes it's necessary. Men ibland är det nödvändigt. Let's pray. Låt oss be. Lord, this is a hard story. Herre, det här är en svår historia. It's a wonderful story because we see that Jesus has power over death. Det är en underbar historia för vi ser att Gud har makt över, att Jesus har makt över döden.
But it's a powerful story because it teaches us to look at things the way you do. Men det är en mäktig historia för det lär oss att se på saker som du gör. And there may be someone here this morning Och det kanske finns någon här den här morgonen who is hurting, som är sårad, who is going through something very difficult, som går igenom något mycket svårt. and they wonder if you really care. Och de undrar om du verkligen bryr dig. And from your word, Och från ditt ord we can be encouraged så kan vi få uppmuntran. that no matter how hard and bad our situation is, Att det spelar ingen roll hur svår vår situation än är. that you love us, Så älskar du oss. that you care for Du us, bryr dig om oss. that you understand, Du förstår. and in your wisdom, Och i din vishet and in your grace, och din nåd and in your love, och din kärlek. for those who don't know you yet, För de som ännu inte känner dig you will allow your children så låter du dina barn to go through some of the most difficult things in life. att gå igenom stora svårigheter i livet. So help us Så hjälp oss in our faith i vår tro and our walk with you. och i vår vandring med dig. And we pray this in Christ's name. Och vi ber detta i Kristi namn. Amen. Amen.